Tjena, hej! Idag ska vi prata om digitalisering och utmaningarna med det. Tjena allihopa! Tjena! Hej! Nu är vi Jenny, Resha och Andreas och jag då. Hur funkar det? Hur upplever ni en arbetsdag med den här typen av kommunikation? Tycker det funkar bra, digitala möten. Det är lite tråkigt att sakna kollegor och träffa dem i verkligheten, men väldigt effektivt annars. Jag sitter som sektionschef för beslutsstödsplattformar. Så du jobbar ju då för att underlätta digitaliseringen inom Trafikverket, har jag förstått det rätt då? Ja, jag har ju ett team som hjälper till och stöttar och tar fram underlag för effektivisering och förbättringar av processer i digital form då. Istället för att man ska sitta manuellt. Mitt jobb går ut på att ta hand om ungefär 1000 master och torn runt om i Sverige. Trafikverket har ett eget radiosystem för att tåg och personal längs med järnvägen ska kunna kommunicera med tågledningen centralt till exempel. Så det är en sån mast som är bakom dig då, med andra ord? Det stämmer. Jag jobbar inom annonsering på järnväg. Okej, vad innebär det? Jag och mitt team har hand om plattformsskyltar, stationsmonitorer och utrop. Men var sitter du, Jenny? Nu sitter jag i köket. Ja, men... jag menar, var någonstans i Sverige? Jag sitter ute i Horndal som är en liten by utanför Avesta. Andreas, du är ute, ser jag. Ja, sitter jag i Karlskrona, i Blekinge. Jag sitter hemma i Vika utanför Falun. Information och kommunikationsteknik. IKT är nervsystemet i hela Transportsverige. Det är vi som ser till att fordon av alla dess slag rullar där ute med rätt information och under rätt förutsättningar. Så utan IKT så stannar väldigt mycket av allting i hela Sverige, de andra? Ja, det skulle jag vilja påstå. Vi behövde ju ganska snabbt ställa om så att 9000 medarbetare skulle kunna jobba hemifrån. Vilket var en utmaning, men vi löste det på väldigt kort tid. Så det har funkat klanderfritt faktiskt. Som jag förstår det då, så är kanske inte den största utmaningen bara det att man ska kunna kommunicera digitalt. Utan det finns mycket mer utmaningar. Ja, vi ska ju digitalisera hela vårt transportsystem. När vi börjar digitalisera vissa delar så måste vi säkerställa hela kedjan hänger med. Så det kan vara så att ni har någonting som funkar digitalt och sen så helt plötsligt så sitter det någon snubbe med en perm och där tar det slut. Det är väl det vi ska säkerställa, att den övergången också funkar. Det är många personer och många system som ska samverka för att funka då, det är digitalt antar jag. Ja. Vi är beroende av så många funktioner. Vi sitter i vår ände och skriver texter, vi skapar utrop, vi skapar annonsering. Sen ska det genom hela linan ut till den fysiska skylten i rätt tid, på rätt plats. Och ja, allting ska funka därefter vägen. Det finns utmaningar kvar, absolut. Men jag tycker att vi är i framkant och hänger med. Rent konkret så minskar vi klimatpåverkan och ökar säkerheten. Det innebär att vi kan uppdatera information mycket snabbare. Vi kan egentligen få plats med många fler tåg också längs med järnvägen. De kommer kunna ligga mycket närmare varandra eftersom man kan se var de finns och vilken hastighet de har och liknande. Jag tycker att Trafikverket, för det första så har Trafikverket tagit hand om min personlighet väldigt väl. Få utlopp för min personlighet på Trafikverket. Och det är väldigt lätt att byta arbete om man vill se nya världar. Vi har så många olika roller och det finns...
det finns nytta med mig som person på så många ställen.